Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Trader Life Simulator här på min YouTube-kanal. Du som är ny och sitter och kollar på kanalen, du kan klicka på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan, för då kan du se vad som händer här på kanalen och vad som dyker upp. Nu, gott folk, så ska vi ta och se vad vi ska ta och göra i detta avsnitt. Så mycket pengar vi kanske samlar in. Så. Så. Ska vi se hur mycket. Hur mycket vi har tjänat in. Här är jag kvar låda där. Ja, det måste jag ju ha haft. Hur sköts inga? Jaja. Det var konstigt. Jag hade ju kvar lådor här. Jaja. Thank you.
Så. Ska vi se hur mycket. Floor. Jag har nog att handla nå. Lite mer. Vi ska se. Ja, än så är det lugnt där. Så, öppna där. Se vad vi ska handla. Flor köpte vi sist. Vi ska se.
Det har vi köpt och det har vi köpt och det har vi köpt. Den kör vi på också. Den kör vi på. En ladda kvar. Sen tar vi den. Vi svänger rätt.
Hej och hå, vad det ökar i penningar.
Så. Så, en grej kvar. Så, ska vi gå och föra in lite peningar. Då för vi in 2
150. Och 150 dollar. Så. En sån där lastbil kostar. Då kan vi köpa den där lastbilen. Det blir bra. Så, där ja.
Jajamensan, men det var allting som jag hade tänkt att visa för idag. Men tycker du om den här videon som du satt och såg på, ja men då trycker du upp en tumme upp. Tycker du inte om den här videon, ja men då trycker du ner en tumme. Och vill du leta upp mig på Instagram och följa mig på Instagram, ja men då letar du upp mig där och så följer du mig på Instagram. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig och sen så ses vi och sen på återseende. Boom yeah!